Det har lika stor betydelse oavsett om vi fotograferar med mobilen eller om vi använder en systemkamera. Eller om vi rent av har jättemycket pengar och har köpt en skitdyr mellanformatskamera som kostar som en lyxig Volvo med extra allt ungefär. Att fotografera är en sammansättning av två grekiska ord där det ena betyder ljus och det andra betyder att skriva eller rita. Så att fotografera det är att skriva eller rita med ljus. Och ljuset är den viktigaste förutsättningen för oss när vi fotograferar. Ljuset är en förutsättning överhuvudtaget för att det ska bli någon bild på sensorn i kameran eller filmen om vi fotograferar analogt. Ljuset skulpterar också fram former hos våra motiv. Och Det kan vara hårt och brutalt som på den här bilden. Ljuset har också olika färg eller färgtemperatur som vi fotografer brukar säga. Det kan vi se på den här bilden om vi jämför det lite gulaktiga lampljuset med utomhusljuset som sipprar in här i bildens bakgrund. Ofta är det lättare att begripa sig på ljuset om man tittar på dess motsats. Om man tittar på skuggorna. Som på den här bilden ser vi att här har vi två ungefär jämnstarka ljuskällor. Som var och en kastar en skugga under bordet. Eller som här! Där det är dimma och ljuset kommer från nästan alla håll och skuggan blir knappt märkbar. Varifrån kommer ljuset i den här bilden? Titta på skuggan. Ett annat knep man tittar på sina egna eller andras bilder det är att titta på saker som reflekterar. Här kan du räkna ut både varifrån ljuset kommer och till och med se vilken ljuskälla som användes till just den här bilden. Så förstås är en grov delförstoring av en betydligt större bild. Det här med ljus, det är ett stort och komplicerat område så jag får tillfälle att återkomma till det längre fram. Men jag ska ändå dela med mig av ett praktiskt användbart knep. Ljus från ett fönster. Ett fönster där inte solen ligger rakt på där solen antingen är på andra sidan huset eller eh, är i moln. brukar vara väldigt tacksamt för att fotografera. Och det gäller oavsett om man ska fotografera interiör eller, eller ta ett porträtt eller fota något föremål. Nej, nu är det så här att jag har några hundra bilder att välja ut. Ja, jag har några tusen bilder att välja bland och så ska jag välja ut några hundra bilder som jag ska redigera och fixa till så att jag hinner inte prata längre. Men jag kommer förstås tillbaka här i Fotografins Grunder så fortsätter vi prata om ljus och många andra saker. Glöm inte allt det där där nere! Vi ses! Hej! <music> Glöm inte allt det